Tjena, välkomna till Malmö FFs inre delar. Det är jag som är materialare och jag tänker visa er runt lite grann i det innersta hjärtat här. Så välkomna och häng med. Här inne har vi ett styrkerum. Min dagliga vardag, tvättstuga, där vi tvättar kläderna såklart. Då har vi Jörgen Olsson, gamla legenden, numera i Prosivitas. Då startar vi upp med mitt kontor. Här inne har vi allt och lite till, matchkläder. Allting som behövs för att vi ska kunna serva killarna så gott det går. Vi kan ha en liten tittartävling. Om det är någon som vet när vi använder de här bollarna, så har ni vunnit en signerad tennisboll. Ni kan sända in svaren till Nisse. Så ska jag se till så att den signerade tennisbollen kommer rätt till handa. Här har vi vårt massagefysrum. Där Greger och Rickard håller till. Här görs ingenting förutom att käkas. Det är inte så mycket folk inne i det rummet så de jobbar inte så mycket. Stålmannen Jocke Nilsson. Här kommer vi in i omklädningsrummet. Ja. Nej. Är du rot va? Som ni ser så är det tårta. Nej, sluta! Sluta vissa grejer. Varje dag. Du gör det precis i benen där. Va? Omojna. Här har vi ett litet uppehållsrum. Här har vi Jonas Dollar Sandqvist. Kenneth, ska jag ta bort en påse när du är inne på? Ola, morot, det är så bra att jag ska ta. Det är klart att jag äter dig. Vilket ont det här kommer göra. Titta inte. Vet du vad ont det här kommer att göra, sa han. Men du gör så här jättesnällt va? Dax. Ja men skoja runt mig. Har du tagit? Det är runt eller hur? Det är jättesnällt. Ola, titta på mig. Sitter då våra eminenta tränare och lägger upp taktiken. Ja, titta fast nog. Det är en mycket fin taktik. Exakt, och de långa hål emellan varandra i sidled. Det ser jättekonstigt ut, jag tänkte bara.